Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank. Sandviken Villa blir precis så tät som man kunde förvänta sig av ettan och tvåan i tabellen. Här Villa med första anfallet. Mycket elegant framspelning från David Karlsson fram till Daniel Andersson som på halvvolley slår in 0-1 ledningen för Villa. Sen kommer Sandviken. Kristoffer Edlund får den här chansen efter 6 minuter och fri med målvakten gör han naturligtvis inget misstag. 1-1. Villa igen. Chansen hamnar till slut hos David Karlsson som med ryggen mot målet bara föser in den mellan sina egna ben när han står tillsammans med två Sandviken-spelare precis framför målet. Sandviken kommer tillbaka mycket elegant utav Ted Haraldsson i Sandviken som tar sig igenom Villaförsvaret och kvitterar till 2-2 efter 20 minuter. Sandviken igen. Här är Sandviken på väg att ta ledningen för första gången i matchen. Daniel Mossberg hittar ett utrymme i bortre stolpen och gör 3-2 för Sandviken. Sen är det Villa då. Slarvigt i Sandviken försvaret. David Karlsson får bollen precis framför målet och klipper in 3-3 kvitteringen före paus. Andra halvlek blir bara ett mål. Tim Persson, målskytt för Villa, får bollen där. Gör inget misstag när han möter Joel Othén. Villa tar 2 poäng borta mot Sandviken. Seger med 4-3.